Vad hände med Karlsjö egentligen? Flyttade han till Stockholm, började knarka och sa upp kontakten med sina barndomsvänner och familj? Vad hände med den Karlsjö som jag följde 2019, som postade hela tiden och faktiskt var rolig och inte pratade massa seriöst tråkigt shit som typ blev av med oskulden? Vad hände med all musik, känslan i mina ben, Arboga 10,2? Detta ska vi försöka reda ut i dagens video, eftersom att alla undrar och bryr sig så jävla mycket. Rulla introt. Innan videon börjar så vill jag bara säga att jag och Emma Abrahamsson har startat en podcast som heter Säg till dem. Jag kommer prata om det längre fram i den här videon, men vill inte att ni ska missa det, så jag säger det här. Låt oss ta det från början. 2019, oj. Jag hade 67 prenumeranter när det året började, vet jag. 2019, det var tillväxtens år. Jag började göra remixer. Jag gjorde en remix på Bullar, I'm Dumb, som blev jättestor. Jag gjorde en remix på Motherfucka med ODZ, som också blev jättestor. Jag gjorde även en på Aqua Aura. Jag började få prenumeranter. Det var en väldigt spännande tid så här. Och jag bara, shit, det här var ju roligt. Det här gick ju bra. Så jag tror inte direkt det var för att jag var så jävla bra producent som folk gillade mina remixer. Jag tror folk tyckte att det var rolig content, och i kombo med det att jag gjorde musik var väl intressant. Antar jag. Ja, förbättra. Det var en rolig serie liksom. Så jag bara köttade på med den där. Jag gjorde säkert 100 videos 2019. Det var helt sjukt. Jag tänkte bara på YouTube all vaken tid i året. Det var verkligen ett år där jag var manisk. Och det var då jag också fick väldigt mycket nya följare. Jag dricker lika starkt kaffe idag som jag gjorde 2019, kan jag säga. Om jag ska vara helt korrekt, så gjorde jag vloggar också 2018, men faktum, ingen kollade på dem ändå. Jag kommer från 80-talet, en tidsmaskin, och jag ska berätta för er att så här kommer framtiden se ut. 2019 var också precis när jag hade flyttat till Linköping, så det var precis i samband med det, typ mitt nya liv där, när jag inte längre jobbade som elektriker på Bravida i Vetlanda. Jag avslöjade faktiskt det i min podcast nyligen. Jag kände att det var en jävligt lycklig tid på något sätt, för man var verkligen helt manisk av den där YouTube-grejen, och det var typ allt mitt... Alltså mitt värde som människa kändes som att det hängde på hur mycket visningar jag fick. Och jag är glad att den känslan inte är kvar i mig idag. Att jag känner att jag måste ha YouTube för ett värde. Ni ser ju att jag inte har brytt mig om YouTube senaste året. Alltså jag gjorde så jävla många remixer 2019. Jag bara pumpade ut skiten. McDonalds-produktion verkligen. Av en ren slump bara. Jag bodde hos en polare till och med då på hans soffa. Och så bara gjorde jag en video där jag skulle så här fixa videon till grannen Måns på Sebastian Tardos YouTube-kanal. Jag bara gjorde en dum video. Det blev min mest sedda video. Du någonsin, alltså det är så jävla konstigt. Släng ett mynt till din Karlsjö och handskaff. 2020 kommer, jag börjar göra video essays, börjar experimentera med lite andra sorts videos. Man kan säga 2020, kreativitetens år, absolut. Jag startade min Patreon också, vet jag, gjorde den släng ett mynt till din Karlsjö låten, jävla banger alltså. Jag börjar göra videos om förfester, utekvällar, ODZ möter Albin Myers, Eurodance, 40-stunk, började prata mycket om musik. Min kanal har alltid handlat om musik, och jag har alltid producerat musik samtidigt också parallellt med allting annat. Musiken har liksom alltid funnits där. Det var att göra remixer, det var ett sätt att få utlopp, men också bara göra instrumentala låtar. Det har jag gjort hela tiden. Har jag gjort sedan jag var 12. Det kommer jag alltid fortsätta göra. Men det var skönt 2020, minns jag, för jag började typ bry mig lite mindre om att få visningar. Jag bara gjorde det som var roligt liksom. Typ när det är tisdag. Jag fick 2000 prenumeranter där också någonstans. Så det var då jag blev Mr. 2000, och min kompis DJ Knas tyckte att vi skulle göra en låt som heter Mars is a Planet. Fucking banger alltså. Mars is a planet, come here you'll see. Jump in my spaceship so we can be free. Någon dag måste vi fan ha ett så här live-framträdande med Mr. 2000 och DJ Knas inuti Frej Larssons vattentorn. Ja, det var ju lite otippat kanske att det kom där helt plötsligt. Och det var också en sån video som var helt obestämt att vi skulle göra. Jag hade inte med kameran dit till Ronneby ens, och så bara av en slump så fick jag kontakt med Teknotvillingarna när ni var där via en story alla upp och bara taggade Frej. Så det var bara min telefon som mick och min kompis telefon som kamera, så gjorde vi den videon och så fick den jättemycket visningar. How to make YouTube-video. Nej, nu är jag trött på den här färgen. Fuck det här, vi ska ha rött istället. Så mycket coolare. Den där färgen ska vi ha.
Och hela 2020 slutar med att jag går på Frej Larssons releasefest, och det gjorde jag också en video om sen senare 2021. Jag har tappat känslan i mina ben, jag har tappat känslan i mina ben, jag har tappat känslan i mina... 2021, jag släpper Känslan i mina ben på Spotify, Arboga 10,2, banger efter banger, får jättemycket streams i Storbritannien och totalt typ 100 000 streams på den låten. Jag fattar fortfarande inte idag hur fan jag kunde få typ 130 000 streams på Känslan i mina ben. Jag fortfarande går i tankar så här om någon faktiskt köpte streams åt mig, om det var därför, för att jag fick aldrig heller så mycket revenue sen för det som jag borde ha fått. Kan ju också vara för att Spotify och Daniel Ek har bara blåst mig, det vet ju inte jag. Men det var jävla märkligt alltså, för att du vet, jag var också så här bara, aha, ska jag börja göra sån här musik nu? Ska jag börja göra sån här party, knas, Carl Deman musik nu liksom? Ola och Helen. Med bara rolig röst och sen... Inte för att det var exakt så någon av mina låtar egentligen heller, men det var typ, jag skämdes lite över den grejen och var så här, kände någonstans bara, nej, jag vill bara göra instrumentalmusik, fuck det här. Men nu har jag kommit fram till att det var rätt kul. Jag funderar på att släppa några sådana låtar till. Vad tycker ni? Vi får väl se om det blir noll streams helt enkelt. Följ mig överallt så att ni vet när jag har gjort det. Yeah. Let's go. Ja, det var mycket som hände 2021 alltså. Och också, jag flyttade till Stockholm på hösten där, så det var mycket som ändrades i mitt privatliv överlag. Jag gick på rave första gången, gjorde en video om det direkt med en person som jag knappt kände då heller. Jag bara, let's go, nu kör vi. Och det var fett roligt alltså, jag ångrar ingenting. Det var bara så här, jag var så obevandrad i hela den här världen på något sätt. Och sen flyttade jag också till Stockholm i den här vevan. Lite recap till Frej Larssons releasefest i slutet av 2020, för att då började jag lära känna massa folk också som blev lite de jag hänger med nu i Stockholm. Det var så mycket som hände på så kort tid. Men du vet, jag fortsatte med videoessays, jag fortsatte med alla möjliga videos, remixer. Så hösten, slutet av 2021, det var ju då jag flyttade till Stockholm. Och sen 2022. Ett väldigt konstigt år måste jag säga. Inte alls lika många videos, typ 10 videos tror jag laddade upp förra året. Patetiskt alltså. Kreativitet på så många plan, men så svårt att hitta balans i allting. Jag kände lite att jag var så här tvungen att bara fokusera på att leva mitt liv och inte bara, och inte att göra det jag borde göra inom situationstecken. Under hela flytten till Stockholm och det, så var jag tvungen att liksom bry mig mindre om YouTube och fokusera mer på mitt privatliv och typ lista ut vad fan jag ens vill göra med mitt liv. Jag var tvungen att landa lite i vad jag ville göra och vem jag är som person. Det kanske låter konstigt och flummigt, men det blir typ lite som så här. Minns ni när ni började högstadiet eller gymnasiet kanske, att det var väldigt mycket som hände på väldigt kort tid. För att flytta till en ny stad och byta helt umgängeskrets kan ju vara lite som att börja högstadiet på ett sätt. Man byter ju umgänge, man byter jobb, man byter allt vad man gör egentligen. Man byter ut allting man gör egentligen i sitt liv, så det är inte så konstigt att man tycker att allting är nytt och ovant. Så det var lite som att börja högstadiet för mig, och precis som när jag började högstadiet förra gången, när jag bokstavligen började högstadiet, så slutade jag ju med min YouTube-kanal jag hade då när jag var 12, 20, Kalle 21. Då ni kan kolla in på YouTube, finns fortfarande kvar. Jag slutade också med den för att det var en kille som mobbade mig i skolan för att jag hade en YouTube-kanal. Sen vågade jag inte göra några fler videos efter det. Men det var ju, alltså då var jag liksom 13, så jag köper ändå det. Den här gången så var det som att börja högstadiet i vuxen ålder. Men så kan det ju vara hela tiden i livet, om du börjar på högskolan eller om du bara flyttar till en ny stad och skaffa ett nytt jobb. Det är ju klart, alltså det har ju att göra med, man vet ju själv hur man är som person och hur man, jag visste väl så här, det här kommer bli jobbigt, det kommer bli mycket nytt och det kommer ta tid att liksom bli van vid allting. Men det kommer vara värt det och jag kommer utvecklas jättemycket som människa, vilket är exakt vad som har hänt. Och även om 2022 inte var ett år med särskilt många videos, så var det ett år med väldigt många viktiga insikter. Ja, men dels det att jag insåg att jag måste inte vara så jävla rolig hela tiden, utan jag kan prata om så här något allvarligt också, typ som att bli av med oskulden. Kanske till och med att det ger mer värde för många människor än att jag ska vara den här karaktären liksom. Och den här karaktären, det är ju självklart jag, det är ju den jag är nu också på något sätt, när jag håller på så här och lutar. Men det är ju bara en del av min personlighet som är uppskruvad för content liksom. Och det är fine. Man får bara inte se det på fel sätt och se det som ett krav att man måste vara sån, utan mer att det är jag när jag själv vill det. Och nu vill jag det, så att fuck you. Okej, vad fan vill jag landa i med allt detta sagt? Vad vill jag komma till här egentligen? Nu är det 2023 och jag är så jävla sugen på att vara kreativ och göra kreativa saker, vad det än må vara för saker. Alltså, jag har startat en podcast med min briljanta vän Emma Abrahamsson. Jag är så jävla stolt över den podden och att den kommer en gång i veckan, att vi levererar content i det formatet som jag aldrig har gjort förut. Jag har alltid velat starta en podcast och här är den. Säg till dem, finns på Spotify. In och lyssna nu. Jag tycker Comic Sans är ganska snyggt typsnitt.
Jag ska släppa ett album på Spotify snart som kommer vara instrumentalt album. Kanske lite fortsättning på Snöbollsstorm om någon minns det albumet. Det finns på Spotify under Kalle Ho. Och det var ett instrumentalt album som bara var det jag hade jobbat med de senaste 2 åren då. Och nu är det typ samma sak igen fast de senaste 2-3 åren vad jag har jobbat på för musik. Kommer snart. Prenumerera. Tryck på like. Det borde ni ha gjort redan för länge sedan. Jag förstår inte varför ni inte har gjort det nu om ni inte har gjort det. Wow, pinsamt alltså. Jag ska släppa mer YouTube-videos framöver med lägre kvalitet. Jag vill komma tillbaka till det här shitpostandet igen. Jag vill inte att varje video ska spela så jävla stor roll, fattar ni? Det var typ det vägskälet jag gick där lite 2019 när 2020 började och jag började göra video-essays. Att jag ville att varje video skulle vara mer kvalitet och mindre kvantitet. Alltså så här, jag skulle fokusera på att göra bra videos och kanske inte släppa så ofta. Det kändes så rimlig tanke då, men nu känner jag helt att jag vill göra bara shitposta skit igen. Alltså, man bara kastar alla idéer man får så här på väggen och så får man se vad som fastnar helt enkelt. Det är helt ärligt det jag är mest sugen på att göra. Jag skiter i vad ni tycker. Men så har det ju alltid varit liksom. Det är ju alltid jag som bestämmer vad jag ska göra på den här kanalen. Remixer kommer jag fortsätta med. Jag har faktiskt gjort remixer på, alltså i TikTok short video format på sistone. Vilket jag tycker är ett mer passande ställe för den typen av content. För att när jag gjorde långa videos så, som var såna här videos av det, så känns det som att de blev ganska utdragna och folk kollade bara på typ en tredjedel av dem. Och sen bara, ja det här är samma skit som varenda gång, jag vill inte se. Så jag vill fortsätta med det, jag vill fortsätta göra musik överlag. Det är liksom under alla de här åren, 2019 tills nu, jag har alltid gjort musik hela tiden. Det har varit liksom den återkommande. Jag är, i grunden så är jag musikproducent och sen secondary så är jag content creator. Så har jag alltid sett det. Och jag har verkligen saknat det här formatet. Fan vad kul det var att göra en riktig en vanlig YouTube-video igen. Hoppas att ni tyckte det var roligt att titta på det här. Ingen har väl vetat vad jag går igenom egentligen under hela den här tiden. Jag kände bara att jag ville göra en video om det och försöka få ner den här storyn på ett och samma ställe. Så om det var någon som tyckte att det här var intressant att kolla på så gör det mig glad i själen och varm i ögat. Nej, jag bara ska vara varm i hjärtat. Jag hoppas ni lyssnar på min och Emmas podcast. Säg till dem, de stavas det, finns på alla poddplattformar men framförallt Spotify. Och stay tuned för allt annat roligt som händer. Saknar ni något från min kanal som jag har gjort förr eller som jag aldrig har gjort som ni vill att jag ska göra, kommentera nedan. Kommentera era känslor och tankar. Följ mig överallt, lägg till mig överallt, gör allting överallt och hejdå!